Ska du med på utflykt? Vad ska du då? Kolla bil. Ja, men du ska kolla hoppas jag. Ja, men vi kollar. Hallå? Ja, vi ska kolla. Ja. Bara känna suget. Vi drar! Jag tror vi har lagt närmare 6 miljoner på renovering och det är verkligen inte läge att köpa en dyr bil. Det kanske inte är det smartaste att åka till en sån där affär när man vet att det inte är läge. Där är den. Jag ser den. Den där är jag kollar på. Herregud. Vadå? Alltså sluta vara så jävla negativ. Den där var inte ens snygg. Ska jag hämta nycklarna till den? Ja. Jag ser ju att säljaren är vass, han har gjort det här innan. Sådana som mig vet äter han till frukost. Daniel, vad kostar den här? Den här bilen är precis nyintagen och kommer ligga på cirka 2,3. 2,3 miljoner taget. Nej, lugna ner dig lite nu. Den är ju fin alltså. Se till att njut nu, för det där är första och sista gången du kommer sitta. Nej, det kommer inte vara. Ni vet det också. Det kliar jävligt mycket. Det kliar inte bara i fingrarna, det kliar i händerna. Det kliar. Jag vill ha bilen alltså. Jag vill ha den. Nej, den är så jävla nice alltså. Det är jobbigt alltså, för mina diagnoser alltså. Det blir mycket impuls. Den där bilen, den följer inte med oss hem. Vad ligger försäkringen på ifall man krockar med den här? En försäkring om året skulle ligga någonstans runt 50 000, tror jag. Varför tar ni för givet att jag ska krocka bilen? För att du precis har glömt din telefon i den. Oj, oj, oj. Nej, för att jag la den där eftersom jag ska ta med mig hem. Men jag kommer ta den där bilen. Nej. Jo. Nej. Jo. Alltså, herregud. När Jocke väl bestämmer sig för en grej, då går det inte att stoppa honom. Jag har alltid drömt om en sån här bil och jag kan köpa bilen. Jag har råd med den. Why not? Vill han köpa en Lamborghini, då kommer han lyckas att göra det. Gör så här. Låt mig istället då lära mig läxa. Ja, men okej, gör så här. Gör det du känner är bäst för dig. Ja, då köper jag en. Bra. Ja, men gör det då. Tack. Alltså, herregud. Ska du ha den här bilen, ska jag också ha en bil. Ja, men gå och titta på den. Jag tänker inte vara billös. Ni gör vad ni vill med era pengar. Får jag köpa en bil idag också? Ja, alltså det är ju ditt fria val. Nu börjar det låta någonting här. Det blir tre bilar idag alltså. Jag hade väl inte tänkt att köpa en bil idag. Vad gillar du att åka? Vad är en Danielle-bil? Det här är en riktig Danielle-bil. Ja? Jag hade tänkt att vänta lite och kolla ordentligt. Nej, det här är en riktig Danielle-bil. Oh shit. Ursäkta. Men ja, det blev som det blev. Totala priset blir nu strax över 3,2. Nej. Nej. Men vad säger vi då? Ja, vad ska jag säga? Där har du kontrakten. Du får jättegärna signa. Ja, där var det kört. 3,2 miljoner. Vi är klara. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Åh, jävlar alltså. Kolla. Kolla, kolla, kolla. Som ett barn på julafton. Nej, det är helt jävla galet. Jag har en jävla Lamborghini. Det här blir perfekt. Där har du. Fan vad bra du är på att ta bild. Nu är det bästa av allt. Kolla på det här. Och vart ska du sätta den än? Där. Ja. Titta. Övningskör. Åh, jävla king alltså. Ja. Nu är det. Men alltså, det här går ju inte. Nej. Du är inte en gammal kärring. Du är inte en gammal kärring. Var du bältet då? Men lugn! Ja, men måste ju få känna lite på honom. Jag tror att det är så lätt att glömma ibland och bara se där jag är idag. Vägen dit har ju inte varit så lätt. Och det är nog därför jag känner att jag vill leva just nu. Vill jag ha en Lamborghini, men då köper jag den. Jag tycker man ska sluta se så jävla allvarligt på saker. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.